¿Cómo Ya. así? Ya se han visto. Es cierto, en chista. Entonces, esto a ti no lo gusta, esto. Jag hittade en kista jag fick en toolbox. Toolbox. Är vi en generator nu? Den här är med. Vad är det din jävla pajas? Är det en osynlig jävel eller? Jag har ingen aning. Eller är det någon som står still igen? Fan. Jag ser en kista till där nere. Fan, den här perken var ju skitbra. Man ser en kista jättelångt ifrån. Jävla... Nej, har du lockat hit den? Jävlar, han kommer, han kommer! Nej! Jävel! Fan! Jävla onanist! Du fan blockade ut mig, din jävel! Jag fick in en snyting på mig. Nej, helvete också. Ja, jag vet. Jag hittar inga generatorer. Nej, helvete då. Nej. Pull down? Jaha. Fan då. Jag kan ta lådan en gång. Skitsamma. Han är nära nu. Jaha, det var någon som lagade. Är det någon som hänger på kroken eller vad är det som... Jag vet inte vad det är för något. En spindel för någon. Där nere på porträtterna. Ja. Ser du? Jag ser det. Men jag ser ju ingen. Som hänger på någon krok. Saboterar en krok här. Är det en sån där? Går det, Anders? Jag håller på att reparera. Ja, och jag ser honom också. Ja, jag ser också att man håller på att bli hackad där borta. Jag blir klar med en här nu. Oh. Jag tar en totem också. Okay.
Nej, hur hosta? Nej, det är inte Anders. Jag ser massa folk där borta. Lån. Nazister överallt här. Jag såg att han högg ner dig. Det här fick precis hit på er två. Finns det någonting att låta här? Jag har mat på det här. Kom igen. Kom igen. Ja. Klarar du dig? Ja. Wigglar du loss eller? Ja. Nice. Bra. Det är bara en generator kvar, sen kan vi dra. Där är den. Hitta den sista. Den där spindeln kanske betyder att man har blivit fångad en gång eller något sånt där. Och att man typ dör nästa gång. Ja, jag vet inte. Kanske. Halvvägs klar med sista generatorn här. Fan, jag hör hjärtslag hela tiden. Det är klart. Var är du, Anders? På väg till exit. Ja, jag har ingen aning om vi är på väg tillsammans. Jo, jag tror det. Är du där framme? Ja, öppna nu. Hej. Hej. Oh shit. Nej. Vänta, jag kan laga dig här nu. Nej, nu ser jag... Borde vi försöka rädda den där sista, eller? Fast nu är det ju inte så svårt nu att komma hit, kuta hit och sticka, liksom. Ja, det är frågan om vi ska göra det. Ja, vad fan, det är klart vi ska. Vi försöker förnedra mördaren. Bara någon väntar där borta, nu tror du? Ja. Ja, han står där. Ja, det här går inte att göra någonting åt. Lura han? Han stack. Nej, det gjorde han inte. Ja, jag ser. Var är du, Anders? Fitt gris. Ja, han satt en fälla där. Ja, men vad fan? Jävel. Han klubbar dig, Anders. Ja, jag vet. Frågan är, kommer han plocka upp dig? Satt han i en ny fälla, eller? Nej, inte vad jag ser. Nej, han håller i den. Ja, nu dog hon. Fan också! Vad gör jag nu då? Kom igen. Jag är snart klar. Kom igen. Yes! Kuta mot exit när vi drar.
finns ju liksom, nu kan vi inte göra någonting. Direkt. Åh, vad har du gjort på mig? Anders, jag ser dig! Vad tog du vägen? Nej, vad fan! Nej! Nej, nu satte han på kroken. Fan. Jag försökte i alla fall. Ja. Fan också. Nej, jag... Du kommer väl dö direkt nu, va? Nej, jag har bara fått upp mig en gång bara. Jaha. Nej. Källa. Ska han stå kvar där och glo bara? Oh shit. Nej. Jävla fitta! Nu drar jag. Ja, du kom loss! Spring nu då, för fan! Vad fan är exit då? Den är här i närheten. Vi är två här. Du sprang åt fel håll, tror jag. Jag ser dig! Tack, tack. Oh. Anders, oh. Var är du? Var fan är exit någonstans? Ja, den är ju jättenära där du var krokad. Jag tror du bara sprang åt fel håll. Ja, då. Mördaren är där nu. Vi sprang precis på honom. Vi var tvungna att kuta ut var han kom. Där är den. Oh shit. Jaha. Jag ser dig, Anders. Du klarar dig, du klarar dig! Ja! Fan, vi vinner ju hela tiden, är det? Oh, fy fan.